Jag kommer att ge till Imperfect. Ja, nu är det väldigt spännande här, för publikrösterna avgör väldigt mycket i den här tävlingen. Och jag har en lapp här med dem. Och det är så här att jag kommer dela ut 12, 16, 20 och 24 poäng efter hur många publikröster som vannen har fått ikväll. Och vi börjar med 12 poäng. 12 poäng har ni i publiken gett till Insanity. På 16 poäng ikväll har ni i publiken gett till Reigns. Applåder. 20 poäng har publiken gett till Keops K. 18. Och nu så ska vi då meddela vinnarna ikväll. Och 24 poäng har ni i publiken gett till Imperfect!